Nu måste jag fråga, vad är det för camp vi har här? Vi har en jävla bra camp alltså här. Världens bästa camp. Ge det ett namn. Ge det ett namn. Ja, men fan, Nonas camp. Nonas camp. Så är det bara. Vad heter det? Nonas camp. Kan är det... Jag heter Nona och det är Nonas camp. Fast hon bor inte här. Nej, jag bor inte här, men det är Nonas camp ändå. Jag tycker om att de uttalade sig fast det är mitt camp. Nej. Det är mitt camp. Men du bor alltså inte här? Jag bor inte här, men det är Nonas camp. Så du, vi har hört om folk som går runt och camp-rapar och du är alltså en av dem. Jag är camp-rapar. Hon är the camp raper. The camp raper alltså. Vad tycker du om det då? Ah, de är jävligt schyssta så vi tillåter dem. Det är bröstrumpa så det är helt okej. Varför filmar ni? Sweden Rock TV. Vi gillar det. Oh my god, vi är med Sweden Rock TV! Där kom någon fram. Hej, hej! Nathalie! Skål, de som kommer se sen! När kom ni hit och vad gör ni här? Typ? Jag kom hit i söndags och jag dricker nu. Och sen kommer jag kolla på band. Och vi två kom hit idag och vi dricker nu och vi kommer kolla på band. För jag är ganska sleten. Ja. Vad för band? Aerosmith, Guns N' Roses. Men det är för fan Guns N' Roses. Det är för fan inte Guns N' Roses. Nej, det är Axl Rose band. Är det Guns N' Roses med bara Axl? Jag vill se Wasp. Det är inte det. Cinderella och Wasp. Och fan, synd. Synd att resta led. För fan vad synd. Är ni fulla? Vi är inte fulla. Ni borde vara fulla. Ni borde vara fulla. Vi borde vara fulla. Vi borde vara fulla. Vi Men kan inte campinnehavaren visa oss lite här hur det ser ut i ett riktigt camp? Ja, vi ska komma med. Ja, men kolla, det är värsta nya. Nonas camp! Nonas camp! Eller mitt... Det är bara att komma in om ni vill. När vi satte upp detta så kom jag på att det var dubbelt så stort som jag trodde att det var. Och vi hade inga tältpinnar. Och vi hade inga tältpinnar heller. Så vi gått runt och snyltat tältpinnar tills vi kunde sätta upp tältet. Gick jättelyckat och vi sover tre pers här inne. Det är ju väldigt väl tilltaget för tre pers, eller fyra. Ja, jag trodde det var hälften så stort som sagt. Jag hade räknat med att någon skulle få sova i förtältet. Det är en elev som saknar ögonmått. Ja. Alltså du är naturvetare här alltså. Ja, jag läser matematik på universitetet. Och... Oj, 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 då kan du räkna ut promillehalter och sånt där. Ja, men frågan är om jag vill det, för då ser man bara en bister sanning som man inte vill veta om. Det är kanske så, ja. Det är kanske så. Men när kom ni hit? Vi kom hit i tisdags. En fråga är ju så här, va? Väderleksrapporten är inte rolig. Det ska ju regna. Hur har ni liksom stashat det för eventuellt regn? Vi är hårdrockare och lite regn har inte koll på oss. Och i år har vi ett vattentätt tält i skillnad från förra året. Och det är ett stort jäkla plus, ska jag säga dig. Men om det nu skulle regna och det blir blött och jävligt, hur löser man det? Extra strumpor, extra underkläder, extra av allt ungefär. Poncho. En poncho har hon, inte jag. Jag blir blöt. Alltså, det är sådär. Alkohol, man måste ju inte dricka. Ett stort plus. Och det håller en varm. Det håller en varm. Härligt, härligt. Tack så hjärtligt. Skål. Kommer till. Det är så härligt med stage här som skickar till. Okej, till allt folk som inte är på Spinner Rock just nu, vad säger ni till dem? De är dumma i huvudet! Tack, jag tror det var en ganska bra avslut. Jag känner det. Vad gillar vi? Jag är från Ryssland. Jaså? Ja, jag är från Ryssland. Kan du säga jag älskar Sweden Rock på ryska? Jag älskar Sweden Rock. Skål igen. Skål med muffa. Skål.